Hallå på er mina damer och herrar och välkommen till World of Tanks med mig Leif. Ja, vagnen vi ska kika närmare på just nu är då Sturmpanzer 2. Sturmpanzer 2 är baserad på chassit från Panzerkampfwagen 2 förutom att man modifierade chassit något. Man förlängde chassit så att chassit fick 6 berghjul istället för 5 som det är på Panzerkampfwagen 2. Så det är bara att räkna hjulen där. Ni ser här att de har 6 berghjul. Till skillnad från Panzerkampfwagen 2 som har 5 berghjul på vardera sida. Och varför gjorde man det? Jo, det var för att den skulle klara rekylen från den stora kanonen. Och det är då en 15 cm SIG 33L11 pjäs. Det tillverkades endast 15 stycken av den här vagnen. Och alla skickades till Afrika faktiskt. Och en bild på vagnen i Afrika kommer här. Så såg en Sturmpanzer 2 ut under ökenkriget. Tittar vi då på siffrorna på Sturmpanzer 2 så ser vi att den har 190 träffpoäng. Och jag har jämfört med andra vagnar här i World of Tanks. 190 träffpoäng, det är faktiskt väldigt bra. Både den franska och amerikanska har mindre träffpoäng. Så 190 träffpoäng för en vagn här uppe på TR4, det är helt okej faktiskt. Vikten är 16,15 ton och då har jag även kamouflagenät som även kanske lägger på lite extra vikter. Lastgränsen är 18,1 ton, motorstyrkan är 180 hästkrafter. Toppfarten 45 km i timmen. Natt kan jag säga med en gång, den här vagnen gör inte 45 km i timmen, kanske ner för Mount Everest. Den toppfart som anges här är den maximala toppfarten och det är när du går ut för. På planmark så jag har uppnått en toppfart av ungefär mellan 27 och 30 km i timmen. Så den här vagnen är absolut inte snabb. Traverseringshastigheten är 22 grader i sekunden och med tanke på att det är en artilleripjäs. Det är inte liksom så att du åker fram till frontlinjen och använder den här i närstrid. Så med tanke på att du står långt bakom linjerna så tycker jag ändå 22 grader sekunden är helt okej. Okay. Alltså ja, man kan ta det med tanke på att man står så långt bak. Skrovpansar, ja, den har 30 mm fronten, 14 mm på sidorna och 14 mm bak till. Så Sturmpanzer 2 är inte särskilt bra bepansrad, men med tanke på att du står så långt bak som du gör med en sån här vagn så ja, det skulle då vara om du blev upptäckt. Då har du inte möjlighet och om det skulle vara så att du beskjuter en fiende med direkteld och missar, då är det körd, om jag säger så. Så man vill ju faktiskt förhindra att bli upptäckt. Eldhastigheten ligger på 3,45 skott i minuten. Det är inte jättesnabbt. Det är väldigt lång omladdningstid på den här vagnen. Så det får ni räkna med. Kanontraverseringshastighet. Ja, de siffrorna här är helt oväsentliga tycker jag faktiskt. Den här vagnen får ju sin kanon i skjutposition tack vare att den traverserar hela chassit åt sidorna. Siktsträckan är 300 meter och det är väl helt okej för en vagn här nere på Tier 4. Alltså med tanke på att man står så långt bak som man gör med en sån här vagn så visst, det kan ju vara väldigt bra att upptäcka en fiende i god tid som man hinner sticka därifrån. Men med tanke på att den här vagnen har så låg toppfart så hinner man inte sticka någonstans egentligen. Till och med en AMX 40 hinner köra i kappen. Inte riktigt, men ni förstår vad jag menar. Signalräckvidden är väldigt bra, 700 meter. Så att du kan verkligen försäkra om att du har kontakt med dina lagkamrater hela tiden. När det kommer till besättning och dess färdigheter, det jag förmodligen kommer börja med, när det kommer till de gemensamma så skulle jag nog använda mig av kamouflage eller vapenbröder. På vagnschefen så skulle jag nog faktiskt rekommendera sjätte sinne.
För då märker du, du får en snabb indikation om vagnen har blivit upptäckt. Sen har du även situationsmedvetenhet också, öka siktsträckan. Det kan inte vara fel heller på en sån här vagn. Men om du inte vill använda av någon av de gemensamma, så kan jag verkligen rekommendera att du använder sjätte sinne. Då får du ju så snabbt, du får ju som sagt en snabb indikation på om du blivit upptäckt och kan sticka därifrån i god tid, förhoppningsvis. Ja, på skytten, vad ska man använda sig av här? Om man, ja, det är samma sak här. Kamouflage, vapenbröder eller ja, skarpskytt ska jag nog använda mig av här. Föraren, samma sak här. Om du inte vill använda det av någon av de gemensamma färdigheterna, då skulle jag nog välja trängkörning eller mjukkörning. Eller bägge när jag får möjlighet att kunna göra det. Ja, när jag får möjlighet att kunna träna upp min förare på bägge. Ja, en åt gången går ju bara, men om jag nu skulle välja trängkörning skulle jag välja mjukkörning efter den, om man säger så. De resterande här är väl inte så mycket att tänka på med tanke på att vagnen snabbt slås ut vid träff och det ståliga med pansring. Och det är ju knappast någonting du försöker det är ju knappast så att du försöker ramma någon med den här vagnen. Laddarna, ja, det jag skulle välja här, då skulle jag nog, ja, lastsäkring, eller skulle jag nog välja kamouflage, vapenbröder, för den här vagnen har två laddare, så kamouflage eller vapenbröder är nog de två alternativ jag skulle välja på laddarna faktiskt. Ja, då ska vi säga, kanonen då, den har bara en kanon tillgänglig, så det är ingenting du behöver forska på. Och då ser vi här, kalibern är 150 mm, eldhastigheten 3,45 skott i minuten. Och genomsnittlig penetration, och man skjuter ju alltså då jämförelsevis då, ja, du skjuter i en ganska hög anslagsvinkel, så att granaterna träffar ju fiendevagnars topppansar, det vill säga deras övre sida. Så penetration, ja, precis, 75 mm. Och du har ju faktiskt olika ammunitionstyper här. Så den, ska vi se, där är väl första ammunitionstypen antar jag. 75-75 på bägge ammunitionstyperna som är tillgänglig. Sen om du har tillgängligt, eller om du börjar ladda med heatgranater, så får den en penetration på hela 185 mm. Och skadan 350 respektive 450 och 300. Så premiumammunitionen, guldammunitionen, är det va? Det är fortfarande guldammunition. Man köper den för guld. Ja, men du kan även använda valutomväxlaren. Och då kostar ammunitionen 4800 per granat. Och det är dyrt. Och jag tänker inte använda mig av guldammunition till den här vagnen, kan jag säga i alla fall. Så bästa skadan gör faktiskt den här typen av ammunition. Och det är då 15 cm HE spränggranat. L heter den. Okej, okay. Det blir bra. Spridning på 100 meter 0,84, så den har väldigt stor spridning. Sikttiden, ja, 6,5 sekunder. Så du får verkligen ha tålamod när du siktar. Sen har det kommit till de övriga uppgraderingarna faktiskt. Så har den två motorer. Från den första på 155 hästkrafter till den andra på 180 hästkrafter. Och det är, ja, ganska radikal skillnad på de två motorerna när det gäller effekt. Upphängningen. Från den första så är den traverseringshastighet på 20 grader sekunden till den andra som ökar med 2 grader sekunden.
Och även då lastgränsen där. 16 ton till upp till 18 ton på den andra. Radioapparater. Ja, från den första radion på 310 meter till den andra på 700 meter. Så det är också en väsentlig skillnad mellan den första och tredje radioapparaten som du uppgraderar till. Ammunitionstyperna ser ut så här. Du har två ammunitionstyper att välja på, eller tre om du vill då antingen betala guld eller använda valutaomvandlaren och köpa dem för silverkrediter. Frågan är ju då, är det värt det? Och jag vet inte, jag har inte provat guldammunition till den här vagnen, men jag tänker hålla mig med den här ammunitionstypen i alla fall. Penetration 56-94 mm ända upp till, och skadan 338 ända upp till 563. Så jämfört med den första här, som vi ser siffrorna på där. Visst, det är skillnad. Och då, ja, och sen ser ni även vad varje grad kostar också. 200 respektive 280 där. Ja, här är utrustning jag har på min Sturmpanzer 2. Liten reparationslåda, manuell brandsläckare, förbandslåda. Och det har väl de flesta faktiskt. Om du inte har det här, så se till att skaffa det. Det är en bra försäkring faktiskt. Det gör att vagnen kan överleva lite längre än om du inte skulle ha de här till din vagn. Ja, och när det kommer då till extra utrustning. Så vad skulle jag då välja till den här vagnen? Ja, för det första har jag valt kamouflagenät för att minska risken att undgå. Upptäckt. Sen kommer jag välja ansättare och förbättrad eldriktningsmotor. Så det blir de tre alternativen på den här vagnen. Och det är också mycket för att med tanke på att det är ju faktiskt med hjälp av, alltså, chanserna att träffa ditt mål ökar ju med den utrustningen som ansättare och förbättrar eldriktningsmotor. Och det är bra verktyg för att försäkra dem om att träffa ditt mål när du understödjer en framryckning av dina lagkamrater. Och därigenom förhindra fienden och komma närmare egentligen. Så det är väl de tre jag skulle rekommendera till den här vagnen faktiskt. Ja, men det var väl det jag kan säga om Sturmpanzer 2. Och jag är fortfarande väldigt förkyld. Men så ni får ursäkta om jag snurvlar, hostar och så vidare. Men jag tror jag täckt det jag kan täcka om den här vagnen faktiskt. Så jag tycker att vi går vidare till mina spelomgångar och ser hur den är i action. Ni får ha det så bra så länge. Sköt om er. Hej då! Ja, då sitter jag i min Sturmpanzer 2 och väntar på att striden ska börja. Och det, vi är på kartan Brandgata. Kallas den här. Sådär, och vi åker iväg. Först beslutar mig för att åka och ge understöd åt de som försöker ta kullen. Men sen när jag börjar titta på kartan ser jag att vad fan, alla åker åt det hållet. Så jag bestämmer för att vända om helt enkelt. Och understödja de som åker åt andra hållet istället. Det vill säga på vänsterflanken. Här får ni en bild av hur snabb den här vagnen är. Det stod att den gör 45 km i timmen. Det gör den inte. Kanske ner för Mount Everest. Men inte på plan mark. Jag tror jag kom upp i 27 km i timmen. Då är det ändå ojämn mark. Så jag vet inte vad den gör på typ asfaltsväg eller liknande. Men 45 km i timmen gör den inte. Så det är en väldigt långsam vagn. Min förkylning håller fortfarande i sig som ni hör.
bilder av en som håller på ha roligt med att spamma I chatten. Så där, vi startar framme. Vid positionen som jag ska ta här. Jag kan inte påstå att jag gjorde särskilt bra ifrån mig den här striden, men jag gjorde vad jag kunde. Det var så länge sedan jag spelade med artilleri här I World of Tanks. Och mycket har förändrats sedan den tiden då jag spelade artilleri. Jag upplever att siktet är mycket långsammare än vad det var på den tiden jag spelade mycket artilleri. Dit nådde jag inte. Så jag vände om för att understödja Hellcaten där borta. Vi har ju några lag kamrater på den här flanken också. Inte många, men där har vi en KV1. Så där, ta sikte. Det står 2-1 åt oss redan. Där ser ni siktesringen. Ser ni vad jäkla långsam den går? Okej, okay, hans upphängning är avslagen. Siktar, siktar, siktar. Skjuter. Och nu är frågan. Vart tog granaten vägen? Siktar, laddar om. Tänk på det när ni kör artilleri. Att låta siktesringen dra ihop sig maximalt innan ni skjuter. Där fick han. Så. Och det står 4-2 åt oss. Det är nu egentligen... Okej, där har vi T-34. Sen en sak till. Stå aldrig kvar på samma ställe för länge. För det är det misstaget jag gör. Inte för att jag kommer ta någon skada av det i den här striden. Men efter du har skjutit, om du är kamouflerad. Så efter du har skjutit av ett skott så avslår jag din position. Så det ger långgruppera sig. Men våra lagkamrater gör ju ett utomordentligt jobb och det står redan 8-3 åt oss. Där har vi en tung vagn I mitten. Så jag försöker ta sikte på han. KV2. Och det är det som är det jobbiga. För om jag ska skjuta där nu så skulle inte ens granaterna komma I närheten av kartan ens. Det blir som spridning på granaterna om man inte siktar ordentligt. Och det är svårt faktiskt när de man försöker sikta på rör sig också. Framförallt snabba vagnar, de har man inte en chans att kunna träffa. Men I huvudsak är det tunga vagnar man vill ha bort. Först och främst. Det är de som är de stora hoten. Så det skulle jag nog rekommendera också. För er som kanske är ny inför att köra artilleri I World of Tanks, så försök att koncentrera på tunga vagnar först, för det är ju trots allt de som är de stora hoten, det största hotet framförallt. Där har tagit sikte på fiendens vad står det? Det är en bishop, en brittisk artilleripjäs. Han blir beskjuten, laddar om, kom igen. Skjuter. Men jag fick han inte. Så där ser ni också att det tar en jäkla tid för granaten att nå fram också. Och det är ju för att granaten så låg I utgångshastighet jämfört med en höghastighetskanon på en stridsvagn till exempel. Det är också därför artilleri skjuter I så hög anslagsvinkel. Eller hög elevation. På kanonen. Eller från så hög elevation på kanonen. Där var fienden Hellcat. Vad fan var det? Det var sista av dem. Laddar om. Siktar. Där har vi Hellcat. Rörde han sig så snabbt? Han är borta. Och där vann vi. Bra jobbat, lagkamrater. Ja, då väntar jag på att striden ska börja ännu en gång med min Sturmpanzer 2. Och vi är på kartan Wide Park. Och där börjar striden. Och jag bestämmer för att åka ut på högerflanken
skjuta därifrån. Det är nog det bästa alternativet på den här kartan för en artilleripjäs. Att skjuta från höger sida, om du börjar på den här sidan vill säga. För... ja, men ja. I alla fall någonting jag föredrar. Så, jag åker alltså ut på höger flank. För då når jag skjuta. Jag stå, kan stå bra i skydd här på den här sidan. Plus att jag når större delen av kartan för att understödja mina lagkamrater. Oavsett på vilken flank de anfaller på. Så jag kan även skjuta mot den sidan. Mot vänstra flanken där fienden befinner sig. Så att jag har möjlighet att dela elden. Jag når över större delen av kartan i alla fall. När det kommer till skottvidden på den här vagnen så har jag för mig att den amerikanska motsvarigheten, jag minns inte vad den hette nu, men jag tror den har längre skottvidd än tyska Sturmpanzer II. Men jag tycker skottvidden på den här vagnen är helt okej faktiskt. Ja, och där fick han. Min första och enda kill. Ja. Men... och det går väldigt bra för oss. Mina lagkamrater är otroligt effektiv. Det står redan 8-2 där blev det precis. Och så är det så lätt att... och verkligen tänka sig för så inte... att... ja, där försvann han, 9-3. Och man får hela tiden se till att man har fri väg att skjuta på. Att man har fritt skottfält. Så att inte hus och sånt står i vägen. Men att man också försöker stå... ja, att man inte försöker blotta sig för mycket. Så att fienden kan få in ett skott på en. Så... det är ju många som avskyr att spela artilleri. Visst, jag kan förstå dem. För att när man väl behöver hjälp så får man oftast ingen hjälp. Men... så är det många som tycker det är roligt också. Det är många som är riktigt duktig på att spela med artilleri. Men jag är inte en av dem som är duktig på att spela med artilleri. Det kan jag ju lugnt säga. Som jag... 13-6. Två kvar. Så det här vinner vi faktiskt inte på belägring av deras flagga. För de har bara en kvar nu. Och han är där uppe. Så att då siktar på han. Och den T-127 premium. Han är borta. Där vann vi. Bra jobbat lagkamrater.